Så vad är då en algoritm? Och jag tänkte, eftersom vi är på en humanistisk fakultet, så måste vi först börja där allting började. Ändå, även om inte jag är så mycket av en humanist, så måste vi ändå göra detta av pliktskyldighet. Algoritm kommer från Al-Khwarizmi, som var en persisk matematiker och vetenskapsman som verkade i Bagdad på 800-talet. Och Al-Khwarizmi, när han publicerade sina böcker om matematik och hur man skulle använda sig av hinduiska siffror och så vidare, som hade ett tiotal system som var mycket bättre än andra system och sådana saker, så kom sen de latinspråkiga översättarna och kallade detta för algoritm. Al-Khwarizmi blev algoritm. Därifrån kommer ursprunget. Al-Khwarizmi skrev massvis med intressanta saker, men han har lite av by accident, kan man säga, gett namn till algoritmen, just på grund av denna lätta felöversättning eller fel fonetiska, alltså typ. De latinska översättarna kunde inte uttala detta, så de skrev algoritm istället. Den första algoritmen som skrivs för att köras på en maskin skrivs på 1800-talet utav Ada Lovelace. Har ni kanske sett tidigare, uppmärksammas lite då och då när internet fyller år eller när datorn fyller år och sådana saker. Så vad Ada Lovelace gjorde var att hennes man hade byggt en maskin som kunde räkna, räknemaskin helt enkelt. Och hon skrev den första mjukvaran till den här räknemaskinen. Jag kommer inte ihåg exakt vad den gjorde för någonting. Den räknade ut något avancerat matematiskt. Men Ada Lovelace var den första som skrev ett program som kunde köras på en maskin. Okej, nu har jag gjort min pliktskyldiga humanistiska idéhistoriska översikt, så att nu så går vi på lite roligare saker. Den moderna definitionen av algoritmer, och här har jag tagit några utsnitt ur från er kurslitteratur. Så i Simon Lindgrens bok, där finns ett helt kapitel som heter handlar om algoritmer och så vidare. Och definierar det som matematiska procedurer som utförs på ett kontrollerat sätt på data för att presentera ett output i form av annan data. Okej. Och det stämmer. Det är en väldigt bra definition. Så att helt enkelt procedurer. En algoritm är procedurer som utför någonting och transformerar någonting. Så att vi har en typ av data här och sen så kommer det ut någonting. Och mitt emellan så är det en algoritm som transformerar någonting. Men jag tycker att det är ett sätt som är korrekt att definiera en algoritm på, men det är också lite abstrakt. Wikipedia har en lite enklare definition av en algoritm. En sekvens av instruktioner, typiskt skrivna för att lösa en uppsättning problem eller utföra en beräkning. Okej. Och så instruktioner och någonting som utförs på någonting annat. Och sen så läste jag lite runt på internet och så hittade jag en rolig definition här. A divine force swearing up and down that Spotify knows my soul better than I do. Vilket också på ett sätt är en korrekt definition om vi tar bort kanske divine. Det finns inget så här. Vi behöver inte åkalla några högre makter här. Kanske inte gudomlig kraft. Men någonting är det som gör att Spotify vet ungefär vad jag gillar för musik. Har ni upplevt detta någon gång när ni är på Spotify eller YouTube eller någon annanstans? Att, det är lite obehagligt det där att Spotify faktiskt visste om att jag gillade den låten. Hur kunde den räkna ut det till exempel? Så någonstans där så har vi kopplingen till sociala medier, nya medier och så vidare. Och egentligen då, så att de moderna definitionerna så som vi hittade idag när vi slår upp vad en algoritm är, de är väldigt intimt förknippade med datorer och vad en dator gör. Datorer gör någonting och de kör algoritmer som hela tiden gör saker. Men egentligen så behöver man inte den här datordefinitionen, för att den datorbiten av en algoritm, det är egentligen bara en typ av
implementeringen av en algoritm. Det som Ada Lovelace gjorde var första gången när någon faktiskt tog en algoritm, som algoritmer fanns långt före Ada Lovelace. Vi kan läsa om Al-Khwarizmi till exempel. Och körde den på en maskin av något slag. Då blir det så att säga en datoralgoritm. Men algoritmer är mycket bredare än så. Till exempel, jag hittade också på internet, tack vare sökalgoritmer, så hittade jag en körsbärsvattenalgoritm från 1680. Och med detta vill jag bara demonstrera att algoritmer, den vanligaste formen av algoritmer som vi så att säga omger oss med i köket i alla fall, är recept. Så den här algoritmen för att tillverka körsbärsvatten från 1680 säger, nu är inte säkert att jag kan läsa helt perfekt här, för det här är liksom lite konstig handstil, eller det är inte handstil, men det är någon stil i alla fall. Take 12 pounds of black cherries. Ta 12 pund av svarta körsbär. Pick them clean from the stalks. Okej, så vi tar, mäter upp 12 pund av körsbär. Sedan så ska vi ta bort skälkarna. And then throw away the bruised ones. Okej, så alla körsbär som är skadade på något sätt ska vi kasta bort. Then beat them in a stone mortar. Så beat them, krossa dem i en mortel av sten. Inom parentes, a few at a time. Så det finns en liten modifikation här. Vi ska inte hälla alla samtidigt utan några åt gången. Okej. Okay. Be sure to break all the stones. Okej, okay, så vi måste verkligen krossa alla kärnor. Och sedan, then put them into an earthen pot. Så en lerkärl kanske av något slag. Earthen pot, är det någon som vet vad exakt vad en earthen pot är? Men det är troligtvis lerkärl. Och sen så fortsätter vi göra saker och saker och saker. Det vill säga, vi har en serie instruktioner här, eller hur? Ta 12 pund, vad heter det? Skålpund kanske på svenska. Lägg dem där, krossa dem, ta bort skälkarna och så vidare. En serie instruktioner. Och det här receptet, trots att det är från 1680, den här algoritmen kan jag plocka upp och sedan så kan jag utföra den. Det vill säga instruktionen som vi har här, skriven 1680, kan utföras av mig och den kan utföras av oss allihopa här. Om vi kan det språk som den är skriven på, det vill säga engelska i det här fallet, 1600-tals engelska. Och det kan finnas några tolkningsproblem här. Jag kan inte alltid. Jag vet inte ens hur mycket ett pund är. Då måste jag översätta detta till hur många gram och så vidare. Men så länge vi kan läsa det så kan vi också utföra det. Det här är gjort för att utföras av en människa. Inte en apa, för en apa skulle inte kunna läsa det och så vidare. Instruktioner som gör någonting. Om körsbären i det här fallet är data så har vi en serie operationer. En serie saker som vi utför på den här datan som är körsbär och vi transformerar från körsbär där vissa är lite skadade och de har skälkarna på och de är hela till krossat och sakta men säkert så får vi någonting, en dryck här som är körsbärsvatten. Samma sak gäller med datoralgoritmer. Datoralgoritmer gör precis som detta recept fast vi byter ut körsbären mot ettor och nollor i slutändan, data. Och vi byter ut det här skrivet på 1600-tals engelska till någon form av maskinspråk eller programmeringsspråk. Än så länge så alla fattar vad en algoritm är. Algoritmen är receptet, är du med? Och data är körsbären. Men recept kommer vi inte så långt med. Så jag tänkte att vi skulle skriva en algoritm här tillsammans som en dator förstår. Och nu kommer jag använda ett programmeringsspråk och det är inte nödvändigtvis så att ni behöver veta någonting om programmeringsspråk. Det är bara istället för engelska så använder jag ett programmeringsspråk som heter Python. Det har fått det namnet från Monty Python. Programmerare har dålig humor. Och jag tänkte att jag skulle skriva en liten algoritm här som likar namn som har en viss bokstav i sig. Så först säger jag åt min dator så här. Istället för att säga så här, plocka 12 pund körsbär eller någonting, så skriver jag här def. Och så kallar vi den för algoritm.
Och sedan så ska vi, kommer det ett namn till den. Och sedan säger jag åt datorn så här att okej, okay, om du får ett namn här, eller körsbär, men i det här fallet så är det ett namn. Så gå igenom alla bokstäver. For bokstav in namn. Okej. Okay. Och om du hittar bokstaven i, if bokstav är i, då så vill jag att dator ska göra print like. Om du inte hittar någonting else, om det bokstäverna inte är ett i, bara fortsätt. Okej, okay. Så nu har jag skrivit en algoritm. Det enda den här algoritmen gör är att gå igenom ett namn och leta efter bokstaven i. Vi testar den. Nu säger jag så här. Kör den här algoritmen på namnet Kristoffer. Jag fick en like. Sven. Ingenting händer. Okej, okay. Så varför göra allt detta jobbiga jobb med att skriva en massa datorkod här för att göra någonting som är väldigt enkelt? Vad gissar ni? Varför gör man att skriva en algoritm på det här sättet? Hitta ett praktiskt tillämpningsområde för den här algoritmen. Så vi tar alla namn i hela Sverige. Jag har dem i en lista. Så här ser listan ut. Här har vi en lista med massvis med namn. Typ 3000 namn. De är från den svenska folkbokföringen. Låt säga att vi vill lajka alla svenska namn som finns registrerade i svensk folkbokföring som har ett i sig. Då laddar vi ju in det här i datorn. För är det någonting som datorer är bra på så är det ju att göra saker samma sak flera gånger. Själv kan inte jag göra samma sak flera gånger för då får jag attention span deficit eller någonting sånt här. Och så börjar jag surfa på nätet istället för att göra det mer än 3 gånger. Så därför så skriver jag program som gör saker då. Så att vi har en fil här som heter namnlista.txt. Den innehåller alla namn i Sverige. Sen så måste vi bara säga åt Sverige att alla namn i Sverige, read lines. Det här kommandot gör bara så att varje namn hamnar på en ny rad när jag läser in det. Sen så kan vi ta print len namnen. Jag har 3115 namn här. Okej, okay. Så den här algoritmen som tog mig några minuter att skriva här. Hade jag gått igenom och läst 3315 namn och letat efter i så hade jag blivit trött efter 5 minuter och gjort någonting annat. Men nu så kan en dator göra detta. Vi ska bara göra en liten modifikation här. Så att for bokstav i namn, om den hittar detta så skriv också ut namnet, print namn. Så ser vi vad namnet är för någonting och ser vi om det är, så att den här gör rätt då. Så för alla 3115 namn, for n in namnen. Det här säger bara att den går igenom alla namn här nu efter varandra. Kör algoritmen algoritm på n. Ah, vänta, jag ska bara ladda om den här algoritmen här nu. Så. Och då så säger den så här. Första namnet som den hittar i listan. Erik, like. Nils, like. Mikael, like. Fredrik, like. De innehåller i allihopa här, eller hur? Christer, like. Mattias, like. Vi ska se, har vi något roligt namn? Och sen fortsätter den här. Går igenom alla namn. Alla namn innehåller ju inte i. Rami, Salim, Wojciech. Det finns många roliga namn här i Sverige. Per-Erik. Vi är Valentin, har vi inte något sånt här roligt namn med 2 i som får dubbel like här? Dominic här till exempel. Här helt plötsligt så hittar den ju Dominic. Och Dominic innehåller 2 i så att Dominic fick 2 likes. Är ni med på vad jag vill komma här nu? En algoritm gör samma sak på hur mycket data som helst. Så länge vi bara ser till att strömförsörja de här apparaterna så kommer de hålla på
i all evighet. Eller tills de får slut på minne eller hårddisk eller någonting sånt där. Det är det som är väldigt smart med algoritmer. Och vad som jag gjorde här då med likes är ett sätt där jag försöker koppla detta till vad sociala medier gör. Men sociala medier gör ju inte så här. Facebook går inte igenom era namn och tittar om de innehåller i, och sedan så får ni en like utav Facebook automatiskt. Det är lite mer avancerat än så när det kommer till Facebooks algoritmer. Och det beror på att det här som jag skrev den här algoritmen nu, det är egentligen bara en mycket enkel algoritm som går igenom varje liten datapunkt, och varje datapunkt här är en bokstav som är i de här 3000 namnen och så vidare. Och sedan så flaggar den like om den hittar ett i, och hittar inget i så bara fortsätter den. Det som gör det så intressant, det som gör min skärm just nu intressant, vet jag inte riktigt vad det är för någonting, men jag kan testa igen. Med sociala medier är att algoritmerna som bygger upp våra sociala medier använder sig, och detta är ingen nyhet, av det här sättet att tänka. Det vill säga Facebook, Instagram och en massa olika sociala medieralgoritmer tänker sig data inte som en lista med namn som jag hade innan, utan som en graf. Och nu ska jag tända den här lampan. Inte den lampan. Den lampan. Och hitta en penna. Och den funkade. Så Facebook och sociala medier. Vad är det som så att säga påverkar er erfarenhet av och er upplevelse av sociala medier? Det är i grund och botten att ett gäng algoritmer försöker förstå vad som är relevant för er baserat på vad era vänner tycker är relevant eller intressant eller kanske ogillar. Det spelar ingen större roll. Så låt säga så här. Här har vi, jag ska inte ta Alice nu, utan vi tar Ada som hon är en historisk figur. Hon gillar den här bilden. Och om när Ada gillar en bild här på en katt så registreras detta i Facebooks databas, det vill säga någonstans så finns det en algoritm, exakt hur den ser ut i en företagshemlighet. Men den säger så här, den här bilden, det vi kallar den för image 123.jpg. Den fick precis plus 1 i värde här när Ada klickade like. Här borta har vi Al-Khwarizmi, AK. Och han gillar också den här. Så då får vi plus 1 till här. Nu helt plötsligt har den här katten värde 2. So far so good. Väldigt enkelt. Vi bara lägger till. Det finns någonstans och läggs till i databaset värde varje gång någonting händer här. Inga problem. Men sen har vi Bob här borta. Som inte har en aning om den här bilden. Men Bob är vem med både Al-Khwarizmi och Ada Lovelace. Och detta är registrerat i en annan databas här som heter graf.db hittar vi på här. DB för database. Och här finns det en serie så att säga noder som är ihopkopplade med varandra. Så här finns det i den här databasen nu
så har vi Ada känner Bob. Al-Khwarizmi känner Bob. Så här ser den här datamängden ut. Det är de här vänskapsrelationerna vi har. Ada, Bob, Bob, Al-Khwarizmi. Men Ada och Al-Khwarizmi känner inte varandra. Men när då Facebook eller något socialt medium lägger ihop de här två sakerna här. Här har vi en typ av data som säger de här relationerna finns. Här har vi en annan typ av data som säger att det här har fått ett högt värde. Den här kattbilden. Om vi kombinerar dem med varandra så kan vi räkna ut att Bob här borta är ganska sannolikt att han också gillar den här katten. För det gör hans två kompisar. Så nästa gång Bob scrollar igenom sin newsfeed på telefonen så dyker den här katten upp i hans nyhetsflöde. Och då kan Bob interagera med den här kattbilden. Han kan lajka, men han kan också bli arg eller visa olika emotioner. Han kan dela, han kan göra en massa olika saker med den här bilden, eller hur? Det är så vi interagerar med saker på nätet. Och detta är en eller två eller en uppsättning av algoritmer som har bestämt detta. Som har räknat ut detta. Det här kan vi omsätta till pengar om vi byter ut den, att den här kattbilden är, har Ada köper en tårta på, vi har ritat en tårta här, på ett konditori. Och det gillar Al-Khwarizmi. Då kan vi tänka oss att Bob här borde ha samma smak här som sina kompisar. Åtminstone så kan vi utsätta några hundra miljoner människor för den här reklamen baserat på att det är människor i deras vänskaps, i deras graf, i deras sociala nätverk som också gillar detta. På så sätt så får vi en väldigt effektiv inriktning utav innehåll i sociala medier. Det vill säga, jag behöver inte gissa baserat på trubbiga kategorier om vilket kön ni har, vilket hårfärg ni har, vilken ålder ni har och sådana saker. Det här är väldigt trubbiga kategorier för att dela in människor, eller hur? Utan istället så kan jag, genom att om jag hade all data om er som ni har delat med er i sociala medier, så skulle jag veta att du och du, nu hittar jag bara på här, är intresserad av crossfit-träning. Och ni är båda kompisar med den här tredje personen. Så kanske är det den tredje personen som är effektivast att utsätta för reklam för crossfit-skor eller vad det nu kan vara. Eftersom den här personen har två vänner här som är intresserade av detta. Då kan de liksom dessutom utgöra någon slags påverkan och ni kanske pratar ibland. Jag vill ju hellre träna i crossfit. Ja, men det kanske jag också ska börja med. Så kanske har vi en potentiell kund till ett par crossfit-skor baserat på den här typen av data. Den här typen av data som ni ger till Facebook, Google, Twitter hela tiden gratis, eller hur? Det är inte så att de behöver köpa det här utav er. Utan ni ger den här listan. Jag, här är jag och här är min vän och så vidare. Facebook och sociala medier har en jättelång lista här på alla mina vänner. Det är typ 300 på Facebook. Jag har inte 300 vänner. Alltså, det är bara Facebook som tror att jag har 300 vänner. I verkligheten så har jag 5 kanske. Eller någonting. Det beror på hur man definierar vän i och för sig. Men de har en lång lista här. De har en jättelång lista på en massa olika typer av innehåll som har fått olika värden. De har en lista på dessutom när jag lägger ut bilder på att åh, vad vackert det var med skogspromenaden och så lägger jag ut en bild, så har de en lista på hur många av mina vänner som har likat den. Det vill säga, då kan Facebook börja räkna ut här vilka är det som, vilka är mina närmsta vänner, vilka vänner är mina Facebook-vänner och så vidare. Och allting bygger på den här typen av datastruktur. Så när vi så här kommer till det här att ja, men det är någonting magiskt det där att Spotify vet vad jag lyssnar på, att YouTube rekommenderar videos som jag är intresserad av, så bygger det på små algoritmer, inte mycket mer komplicerade än den som jag precis skrev här.
fast lite mer komplicerad. Ni får ändå tänka att Facebook och Google och de här stora företagen har hundratals programmerare som sitter och gör detta och som är mycket mer avancerade än vad någonsin jag kommer, ens kommer i närheten av. Men principen är den samma här. Man bygger upp en olika lista som räknar ut värdet på olika typer av innehåll, som räknar ut värdena på de här relationerna vi har.